I förra videon såg vi hur man projicerade en vektor i riktningen av en annan vektor. Här ska vi titta på projektionen av en vektor ner till ett delrum, alltså något som spänns upp av flera vektorer. Och så vi har egentligen liknat det här med två stycken. Så vi har två stycken vektorer. Så här. Och sen har vi vektorn U. Det kan vara U. Och och de här två blåa vektorerna, de spänner upp ett delrum som jag kallar för W. Och hur ska vi göra det då? Och vad betyder det då? Ja, vad vi har lärt oss hittills är att projicera längs en vektor. Och vi har ju, kan kalla dem, ska döpa dem här till. Det kan vara V1 och här borta har vi V2 då. Så vi vet hur man räknar ut projektionen av vektorn U i riktningen V1 till exempel. Och i riktningen V2. Så att vi kan till exempel ha projektionen av U i riktningen V2. Som då skulle vara den här vektorn. Så kan vi också räkna ut projektionen av U i riktningen V1. Det kanske blir den här vektorn. Så det här kan vi då kalla för A1. Den där vektorn där för A2 med projektionsvektorerna. Och då lärde vi oss i förra videon hur man skulle räkna ut dem. Och hur ska vi nu få fram projektionen till ner till W här? Ja, det är ju fortfarande är det ju fråga om vinkelrätt projektion, så att det finns någon vektor som är vinkelrätt mot den här vårt delrum. Och projektionsvektorn är den här då. Jag försöker rikta med en sträcka till rätt här. Så den här vektorn, det är projektionen i W av U. Och då är frågan, hur räknar man ut den då? Ja, det man skulle hoppas på, eller det som var önskvärt, förhoppning, det är att den här projektionen till delrummet på något snyggt sätt kan ges från projektionerna som vi redan kan räkna ut. Så vad vi vill är att den här projektionen i delrummet W av vektorn U ska vara lika med projektionen av U i V1 plus projektionen av U i V2. Och det här är de här vektorerna A1 och A2. Det där var A1 och det där var A2. Och i den här figuren skulle det vara då liksom att man har att det finns något parallellogramgrej. Det ser inte riktigt ut så i den här figuren. Men problemet är att det här funkar inte om inte V1 och V2 är ortogonala mot varandra. Så det här funkar bara om V
V1 är ortogonal mot V2. Det vill säga att V1 skalärt med V2 lika med 0. Det här tecknet här, det här betyder ortogonal. Läses som ortogonal. Ortogonal mot det. Det är en av de där många matematiska symbolerna som finns. Men i alla fall, poängen är alltså att produktionen till W är lika med summan av produktionen i de här basvektorerna. Precis om basvektorerna är ortogonala. Så om vi inte har ortogonala vektorer, då funkar det inte. Okej, så jag ska skriva upp den här. Det här är en sats som vi kommer att använda oss av. Så att om vi har en bas B som är B1 till Bn, är bas för delrummet W. Så gäller. Jag skulle säga att det är en ortogonal bas. Det var viktigt. Så gäller att produktionen i W av vektorn U är lika med produktionen av U i B1 riktning plus. Så summar vi summerar alltså alla vektorproduktioner och om vi skriver upp använder den produktionsformeln då, så får vi att det U skalärt med B1 genom längden av B1 kvadrat gånger B1 plus U skalärt med B, så det är alla sådana här summor då. Så det är alltså summan av produktionerna. Det är alltså bara om den är ortogonal bas. Om B är dessutom en ON-bas. En ON-bas var ju en ortogonal bas där alla vektorerna också har längden 1. I sådana fall så är ju de här nämnarna blir 1. Så då blir allting mycket snyggare. Då får vi att produktionen till delrummet av U till delrummet W är lika med U skalärt med B1. B1. Bn. Bn. Så då ser ni att det som står här, de här koefficienterna, det är ju då, om ni kommer ihåg definitionen av koordinater, så det här är koordinaterna med avseende på basen B då. Och samma sak med de här. Så om man en ON-bas, så ser ni att koordinaterna ges alltså av skalärprodukten. Så för att få koordinaterna för en vektor med avseende på en viss bas, så är det frågan om att ta skalärprodukterna. Det är väldigt snyggt och enkelt där. Men vad händer nu om man har ett delrum som inte har någon ortogonal bas, som har en vanlig bas där vektorerna inte är ortogonala och inte har längden 1. Ja, då ska vi se här i fortsättningen. Då har vi två stycken vektorer som inte är ortogonala. Då kan vi använda oss av den här produktionsformen. Så vi får en vektor, produktionen av, det här är då B1, B2 då.
och då fanns det skillnadsvektor här. Så om jag ritar den, parallellförskjuter den hit bort, så vi har den där vektorn B och så har vi vektorn A. Så givet de här B1, B2 så kan vi skapa nya vektorer A och B här. Och de är ortogonala. Och de spänner upp samma sak som B1, B2. Och det är det här som är i grunden för den här Gram-Schmidts ortogonaliseringsmetod. Så har vi ett delrum där vi inte har en ortonormal bas utan någon annan bas, så kan vi göra om den basen till en ortonormal bas med Gram-Schmidt. Och det är alltså vad vi ska göra i nästa video.